Då har jag en som påstår att de här båda linjerna är vinkelräta till varandra Stämmer det här? Motivera! Och då är det så att för vinkelräta linjer gäller att K1 multiplicerat med K2 är lika med minus 1. Lutningen för de här båda linjerna, om jag tar k-värdet och multiplicerar dem med varandra, så ska det bli minus 1 om de här linjerna är vinkelräta. Så om vi tittar på den här y minus x halva lika med 0 och får yet ensamt så kanske vi kan lista ut vad k-värdet är för den här. Så får jag att y är lika med x halva. Och x halva det kan jag skriva som en halv multiplicerat med x. Så k värdet här det är en halv. Och så tittar jag på den andra räta, lin räta linjen plus 4 x lika med sju. Jag subtraherar 4 x på båda sidor så får jag två y är lika med minus 4x plus 7 Dela med 2 överallt. y är lika med minus 4 genom 2, det är minus 2x och sen plus 7 halva, alltså 3,5. Men k värdet här är det jag är intresserad av, så det är minus 2 här. Och så kallar vi det här k värdet för 1 och vi kallar det där k värdet för 2. Och så tar vi k1 multiplicerat med k2. Då har det alltså en halv multiplicerat med 2. Och det är inte nog med att det är plus 2 utan det är till och med minus 2. Minus 2. Och en halv gånger minus 2. Det är lika med minus 2 genom 2. Som är lika med minus 1. Så svar. Ja, det stämmer. Linjerna är vinkelräta Så där.